Hello, Vogue Scandinavia. My name is Omar Rudberg, and I hope you have an amazing start of the year. Young Royals, Season 3. What's not? There's no more Young Royals. Vilken sida vill du stå? Den sida vill jag stå på. Okej. Kör vi här. Hej, vad kul att se dig. Hej, detsamma. Vad fin du är. Nej, men tack. Du ska samma. Få ta micken här. Okej. Okay. Och så in i kameran, ge oss lite outfit-detaljer. Okej, okay, jag är fully dressed av Givenchy. Skor, byxor, den här extremt tunga tjocktröjan jag har på mig. Den ser fluffig och skön ut, men den väger typ 10 kilo. Not a joke. Ja, väska, Givenchy, smycken från Isabella Display. Jag har lite Givenchy-smycken på mig också. Ja, och den är liksom, det är som rosor. Ja. Tack. En liten kram är alltid bra. Men kärlek är jätteviktigt. Jag älskar kärlek och jag har jättemånga i min närhet som jag älskar. Och det är väldigt viktigt att visa kärlek till... Tjo! Det är väldigt viktigt att visa kärlek till dem som står nära en. Liksom, och hålla hårt i de personerna. Vad är ditt kärleksspråk? Beröring och jag tror att actions tror jag mer också. Att man visar på att man liksom, ja men älskar någon. Jag tror att det är ganska lätt att säga det. Eller i och för sig, ibland kan det vara väldigt svårt att säga det också. Så jag tror att absolut beröring, en liten kram är alltid bra. På rak arm så kommer jag tänka på Kalmar när jag spelade med mitt band för jättemånga år sedan. Alltså om det var typ så här 15 000 på det torget, alltså det var helt sjukt. Oj, jag tror att det var en Karol G-låt faktiskt, en latinamerikansk artist. If I could build a man, I would build them just like you two. Man får säga det här eller? Oj. Välkommen. Snälla, alltså jag dör lite inombords just nu. Är det så? Ja. Hej. Så eller så? Vad gillar vi? Så eller så? Snabbt. Oh, you like them what? Get out. He likes black girls. Move. Yeah, do you like black girls? Säg till dem. Jag vet ju att du har tjej. Kan hon slåss? Ja, det tror jag. Nej! Jag lagar ut.